Spectator. Nej, Hunter. Nej. Hej och välkomna till Dunderspelar. Vad spelar vi, Andreas? Prop Hunt. Prop Hunt. Vad gör man på Prop Hunt, Andreas? Jag som är en hunter just nu jagar en prop som är Walter. Det vill säga något föremål, en kaffemugg, en blomma, en tavla. Ja, lite vad som helst egentligen. Och han kan gömma sig eftersom han är en prop. Och det är mitt jobb att hitta honom och döda honom. Lite vad som helst indeed. Och vi kanske ska säga så här, därför man inte går och spränger upp hela huset är för att varje gång som jag skjuter någonting som inte är Walter så förlorar jag liv. Oh ja. Så jag vill inte... Oh, den här öppnas automatiskt. Jag vet, helt jävla fantastiskt. Är de här bananerna du? Nej. Nej. Jag tror att man kan vara bananerna på den här banan. Ja just det, det kunde man på den andra vi spelade förut också. Bara att jag lyckades aldrig. Kom igen. Nej. Har jag varit varm någon gång? Ja. Då är du där uppe alltså. Ja. Kan jag säga att jag... Är du en av alla de här sakerna i köket? Någonstans är det. Jag hör att du håller på med. Men du ser mig inte. Jo, nu ser jag. Okej, du var inte på bordet alltså. Nej. Är du en vägkona som står där uppe? Nej, det är jag inte, kan jag säga. Är du säker? Jag är hyfsat säker på det faktiskt. Nej! Jag rörde på mig när du tittade. Ja, det är kul att den blöder också när jag skjuter dig. Ja, det är klart. Jag är fan kött och blod, fattar du väl? Ja, herregud. Vart ska jag? Vart ska jag? Ja, jag vet inte. Jag ser. Jag är blind som fan bara. Ja, det är det. Blind som fan, blind som fan. Ska du verkligen vara där, Andreas? Va? Jag vill bara... Du kan inte se mig. Nej, nej. Jag ville bara psyka dig lite. Ja, det lyckades. Lite grann. Mm. Rock Lobster. Ja. Ja. Rock Lobster. Spillde vatten på mig. Du är inte på bordet? Inte nej, där. Jag är inte i samma rum som dig. Ja, jag som har Rock Lobster. Varför det med? Flygande lobster. Eller hur? Du skjuter, men vad träffar du? Alltså grejen är att inte vissa saker går inte att lyfta. Och då tror jag att man kan skjuta på dem. Men vissa går ju inte att lyfta. Nej, jag vet. Jag kan säga, ja, nej. Jag hör dig, men jag ser dig inte. Okej. Okay. Och en kudde. Aj. Du är inte där jag är. Den där rullar ner. Ja, det kan jag tänka mig. Jag är bara en... Vänta, va? Man måste ju se, ett tecken på att någon har varit någonstans är ju ifall allting ligger huller om buller. Ja, det är det. Definitivt. Nej, jag förlorar för mycket liv. Ja, jag hör att det skjuter, men jag har inte sett det en enda gång, ska jag säga det. Ja, jag vet inte. Alla, ja, man kan gå ner här. Ja. Oj, det var fel. Kanske man kan. Ja, här kanske man kan öppna. Oh, ja, det kan kanske man kan. Wet floor. Nej, det var inte du. Wet floor. Tror att jag är ett blött golv, eller? Ja. Toalett. Intressant. Toapapper. Du valde just herrarnas toa. Ja. Vänta, va? Va, vadå? Jag vet inte vad du reagerar på. Jag är inte där inne på herrarnas toa. Okej. Det var okej, det var dörrarna som stängdes igen. Jag trodde det var...
blir lite... Du gick förbi mig om man säger så. Jag stod där. Du sa att du inte var på herrarnas toa. Nej, jag är inte på herrarnas toa. Jag var i korridoren. Var? Ja, det vet jag inte. Nej, alltså att du var i korridoren. Ja, jag var i korridoren. Jag är inte där längre. Mm. Kan jag ju avslöja. Hihi. Fucking. Ja, det blir svårt för dig nu. Är jag rätt rum? Nej. Goddammit. Helt fel. Du är i rätt rum nu. Du måste ju börja röra på dig. Måste jag börja röra på mig? Det finns ingenting i kontraktet som säger det. Fucking, det där vet du. Nej, det är inte jag. Nej! Yes! Yes, hur många sekunder var det kvar egentligen? Oh, jag vet inte, typ 10-15 kanske. Oh, yes. Shit, att du hittade mig det. Du chansade bara, eller hur? Nej, ja, det blinkade till namnet. Ja, oh, nej, just det där. Fan också. Ja, det där höll på att bli... Ja. Ja, det var det. Nu kommer jag. Jag får starta på ett bord. Okej, varmt eller kallt? Jag vet inte. Jag har aldrig sett det här rummet förut, så jag tänker anta att det är kallt. Jaha, nerevåningen var jag på. Nu måste det vara varmt, det är här allt händer. Du säger det. Ja, det är här allt händer. Ibland vinner man mer på bara stanna och lyssna. Men inte just nu. Är du säker? Jag hör att du flyttar på dig. Är du där du? Nej. Åh, det här blir roligt. Du kommer aldrig hitta mig. Det är varmt men ändå kallt. Är du på övervåningen? På glaset eller? Det vet jag inget om. Det är ju en korv. Varför var det inte korven? Oh. Hmm. För var jag inte korven? Ja, varför var du inte korven? Eller är du det? Jag försöker lura mig. Nej! Nej! Ja, oh, jag förstörde för många saker alltså. Nej, jag, du dödade mig. Jag dödade, men varför var det draw? Och jag dog också. Ja, men det var väl för att du båda dog. För att du dödade för många saker som inte var jag. Ja, ja. Och jag såg att det var en liten korv som rörde dig in. Ja, jag var en, det var roligt för du sa, varför var det inte korven? Så var jag en korv som låg uppe på glaset och tittade ner på dig. Jag var korven hela tiden. Jag var den bästa korven. Om man säger så här, du kommer hitta mig jättefort för jag sitter fast. Det gör jag, och du kommer se mig. Det är det som är grejen. Okej. Okay. Så. Ska jag? Ja. Mm. Jag kommer. Du sitter fast och jag kommer se dig. Ja, det kommer du. Om man säger så, jag är hemma i det här rummet, men kanske inte just här. Det är varmt. Det är helt otroligt att ni inte har sett mig än. Nej, det är helt otroligt. Du bara körde på allt. Jag såg att du var en kudde. Ja, det var jag. Så jag såg inte vilken kudde, det var därför. Det var den som svävade lite lätt i luften. Ja. Ska vi se vad de kan vara för någonting. Det är intressant.
Då kör vi. Jag är redo. Jag med. Vad är du för något? Vilket rum är du i? Det är jag inte säga. Hoppa från en hög höjd. Vill jag ha någonting? Ja, jag rensar på bordet här. Med min låda. Ska vi se. Låt se nu. Varmt, kallt. Ljummet. Jag vet inte. Medelhavet. Du är alltså i ett litet rum någonstans. Du är inte den här klasen med bananer. Jag vet inte. Men vad är du för någonting då? Jag kan inte säga. Men du är här inne. Nej, det är det. Nähä. Är du här? Någon försökte stänga dörren. Någon är en klase med bananer. Vart tog du vägen? Yes! Ja, fast han tog swim. Du missade mig. Va? Oh. Va, jag trodde du var den där stora. Nej, det var jag inte. Oh. Jag välte bara den stora. Ja. Åh, ja. Oh, den här blir svår. Den här blir otroligt svår, Walter. Nej. Jo, den här blir skitsvår. Kommer ihåg förra gången du sa så, då tog jag det ganska snabbt. Ja, men den här blir svår. Rent ut sagt, skitsvår. Det känns som det är typ en av alla humrar eller någonting sådär. Nej, ja. Du har redan fått din ledtråd. Att den är skitsvår. Ja, det är den ledtråden du får. Att det här blir, ja, den här blir spännande om du ens tar den här. Är jag varm? Nej. Jag kan inte se dig, jag kan inte höra dig. Ja, jag är ute och cyklar, det ser jag. Ja, jag kan fortfarande inte se eller höra dig. Nej, det känns som du borde vara långt bort. Jag vet inte. Jag vet som sagt inte riktigt vart du är. Kanske här inne? Okej, toapapper. Det var skitsvårt! Du var toapapper! Ja. Nej, där är det! Nej, inte lusa dig! Vad är det? Nej. Jag kunde inte röra mig. Jag kunde inte röra mig, men jag ville inte säga någonting. Jag kunde inte ta upp den. Så nej, skit också. Ja, det var kul. Okej. Va, fick jag noll kills? Just, jag dödade mig själv. Det är också lite buggat. Ja. Men tack för att ni tittade allesammans. Varsågod. Vi hörs i nästa Prop Hunt. Ja, men nej, men det här är... sista för nu, men vi kanske har spelat in fler. Det beror på responsen. Ja. Vill ni se mer så hojta till. Ja. Bara. I kommentarsfältet. Bara säga hojt liksom. Ja, skriv hojt. Specifikt hojt. Ja. H-O-J-T. T. Vad fan. Det är svårt att säga J som T. Ja, det är H-O-J-T. Det är du ensam om faktiskt. Ja, men jag är speciell. Ja, stackaren. Men det var allt. Hej då. Allt för att du spelar. Hej då.